Hej och välkommen till en ny veckas vlogg med Glamping Explorer på camping i Spanien. Ja, Robban och Jeanette ska bygga camp. Ska Hur bygga kommer camp. det gå? Ja, vi ska fram alla grejer från släpet, inte alla grejer. Men vi ska i alla fall gotta till det lite grann här. Och vi kommer att fira nyår här på den här campingen. Lite skönt, stanna upp, bygga camp. Men ni får ju kolla in, ni får ju se vad som händer. Skoten ska användas och kanske blir det ett havsstopp, vi får se. Men vi syns där inne i filmen. Det gör vi. We packed the RV, we're hitting the road, seeing new places, adventures unfold. Jeanette and Robert, we're on our way. Glamping Explorer, join our song today. Glamping Explorer, glamping around, luxury and adventure in every moment found. Ja, vi hamnar ju i alla fall fel för att vi skulle då Avvika från en vanlig plan som vi hade satt upp. Tänkte vi, nej men vi kör en annan väg. Vi kör ut mot motorvägen igen. Men det ska man ju aldrig göra, avvika från en plan man har satt från början. För det kan bara bli värre. Och det har blivit värre. eller så blir det bättre. Men nu kör vi här längs med, jag vet inte vad det är för någonting, stackars fält och allt möjligt, berg och toppar och dalar och ja. Vi ska ut ifrån Xavier. Nej. Xavier. Xavier heter det, ja. Vi har tagit in siktet mot Benidorm. För vi ska handla lite Inför nyår. inför nyår. Bunkra kylen. Så vi luffar väl på här och jag kanske har kameran beredd om det händer några kaotiska saker. Men jag tror ni som är vana vid att köra husbil vet denna känslan om att man är väldigt osäker på hur vägen ska se ut när man kommer längre fram. Kan man ju alltid titta, det går ju om man... Ja, det är klart man kan, men det gör ju vi aldrig för vi har ju alltid bråttom. Eller bara ivriga och bara drar utan att... Kolla här. Smalt, trångt. Och möte. Här kommer Nu får jag- han backa. Nu får han får backa och det gör han. Och det har bilar bakom i förbannelse också. Det tackar vi för. Vi har ett lämmeltåg bakom oss just nu. Ja, då får du vänta snällt. Vi ska fram här bland gärdsgårdar och smala. In med släpet ska efter och... Men det är inte jättelångt kvar nu, va? Tills den riktiga vägen. Vi ska in på Bygatan först och främst. Aj. Här ser ni maffiga kaktusar där, de gillar jag. De är lite coola. Vi talar om någonting helt annat. Jag får ju se någon glädje här i oron i magen. Det var en stor yta. Nej, men nu känns det väl ändå tryggare, va? Ja, fantastiskt. Jag tror att vi ställer oss. Släpp förbi alla. Förbi alla. Ja, känner du att du kan pusta ut? Nej, det gör jag inte. Det kommer jag göra när vi är i Sverige igen. Om 3,5 månader. Ja, ändå har det varit så himla pirrig. Åh, vad spännande, vad roligt. Det ska bli ut och köra och släpet. Ja, Jag trodde att min GPS-koordinator hade koll på läget. ja, just det. Vi ser det där uppe när målen ligger så. Ja, bomber längs bergen. Nu känner jag mig i alla fall lite tryggare. Nu är vi ute på riktiga Vad gator. skönt, Jeanette, att du känner dig tryggare. Ja, nu är vi ute på riktiga skönt. gator. Ja, vi kör på. Med våran gamla husbil ju. Va? Nej, jag skojar bara. Jakten på campingen till nyår. Nu är vi här. Checkat in. Och ska finta idag. Eller vilken utsikt vi har. Någonstans här nere. Här är det någonstans. Så.
Så nice utsikt eller? Fantastiskt. Ja. Man blir bara lycklig. Då har vi byggt lite camp. Vi har börjat i alla fall. Ja. Är väl inte riktigt färdiga. Nej, vi är inte riktigt färdiga. Man får liksom smälta in det man vill ha det. Men vi känner oss lite nöjda med platsen ändå, va? Ja, det är väl just det att vi vill ha... Ja. Jo då. Man får ju sitta i skuggan för det är så varmt här. Alltså, det är riktigt varmt nu. Ja, men det är faktiskt helt perfekt. Ja, det är en trång camping. Helt fullsatt idag. Men jäkligt vackert är det här. Här är våra närmsta granne sen. Så att ni ser hur trångt det är. Vi ska filma här. Vi fick en stor plats. Vi fick en jättefin stor plats. Ja, vi fattade inte det först, men... Här har vi lite plåtiskompisar. Och... ja, skulle vilja ha en vägg där till de andra. Det hade varit käckt. Vi har pop-up-tältet, det kanske smäller vi upp här. Ska vi prova det nu när de inte är där, ser hur det ser ut? Det. Ja. Det är ju lätt att ta ner det. Lite slingor sen. Här på kvällen. Borta där, bakom palmerna där och bakom bilarna är havet. Här borta har vi dusch, toaletter och diska och sånt. Och här, tydligen har de sommarpoolen här. Den är inte öppen. Utan nu finns det en vinterpool som är uppvärmd. Här inne är vinterpoolen. Varmt och gott där inne. Idag är det dagen före nyårsafton. Så restaurangen var stängd just nu. Men vi får väl se vad som händer här sen ikväll och imorgon. Jäkla vackert alltså. Dags för en liten lunchbira, va? Ja. Tror det. Snacks. Snacks time. Snacks. Snacky time. Här har vi hojen. Perfekt att köra omkring med här. Och nu kom hoppa upp tältet fram också. Går det att dra bak lite, Robban? På din sida där. Så. Ja. Så får vi lite mer space. Så ja. Är det bra eller? Ska se. Jag tänker så här, om jag bara får säga någonting. Ja. Rätta upp släpet, ställa det rakt och ställa det här bredvid så. Tältet. Ja. Så man har lite space.
Du ser besviken ut då. Ja, men ibland när du säger hur du vill ha, jag blir förvånad. Ja, men nu vill jag ha det som insynsskydd också. Så det har med det att göra. Ja, men då kan du sätta den så ser de inte in på hela sidan. Ja, men jag vill ha en sol in där. Jaha. Vi vill ha sol in till våran sida så mycket vi kan. Solen är nämligen där. Så då har vi vårt lilla kök här då. Så vi gör lite wokad kyckling med grönsaker idag. Och murika. Får det bli. Ja. Kommer på ute. Ja, du kanske får... Ja, så. Jag såg inte riktigt. Blir du nöjd med middag? Jättenöjd. Här sitter vi bra. Rött eller vitt? En av varje. Ja. Ja, då har vi ju byggt upp campet här och vi har landat i 2 dagar nu i Spanien. Idag är det nyårsafton. Går runt och pillar lite, fixar lite och jag har gått runt i 1 timma för att leta efter en liten sak som jag vet att jag packar med mig. Vi gjorde mat på Murikan igår. Vi ska även göra mat någon dag på våran lilla stekhäll Dalums. Men den här lille har jag letat i efter 1 timma nu. Och ni tänker, ja vadå 1 timma? Det är så jävla mycket hela detta och gå runt och kolla. Nej, men det kanske det inte är. Men jag har ju varit här inne. Rotat i varenda låda. Upp och ner och allting. Så låg den bredvid på utsidan. Det är jag i ett nötskal. Jag tänkte jag skulle visa er här inne nu hur vi har gjort. Så här är det. När vi har tagit ut skoten. De där framme, de är packade med olika saker. De är inte ens fulla. Inte på långa vägar. Grillen och allting som står där uppe, det brukar stå på golvet sen när vi kör. Så där ligger soffan och en matta. Det blir bra. Det är bra. Jag är jättenöjd. Och hundar och barn och det är fullt ös här. Men när man vet att man har lagt med sig någonting och så hittar man inte det. Man blir ju helt galen. Men det här trivs jag i. Gå runt och pula, fixa. Ska vi försöka mysa till det idag. Det är ju nyårsafton. Har köpt gott käk. Det ska bli en härlig nyårsafton. Vi var lite inne på att gå ner och sätta oss och sola lite med brassestolarna. För de är ju med. Jag vet inte. Kanske. Om vi går ner om en stund så ska ni i varje fall få vara med. För jag kanske kommer doppa mig i det här iskalla havet. Men det är ju ändå Medelhavet och det är nyårsafton. Jag kan ju skryta med att jag i alla fall har doppat mig på nyårsafton. Är det någon mer än jag som har gjort det? Jag ser ju på nätet och på Instagram och så att det är många som är flitiga som badar året runt. Men skriv gärna om ni också är sådana, så duktiga. Skriv i kommentarsfältet att ni är vinterbadare. Vi syns om en stund nere på beachen.
med lite skumpa. Det är ju lite nyår ändå. Det är det här vi har längtat efter. Jag har i alla fall längtat jättemycket efter detta. Den här sköna känslan att bara landa, bygga lite camp. Bara njuta. Men ni ska få se min utsikt härifrån. Det här är min utsikt. Ja. Jeanette sitter där inne och gör en film. Och jag ligger här och lyssnar på fåglarna. Ni hör dem säkert med. Blir det inte bad i havet idag så kommer det bli ett annat bad. Jag tror det blir mer bada i den varma poolen. Ja, vi får se. Det hade varit häftigt att slängt i sig en gång i alla fall. Och jag tror jag sluter ögonen en liten stund. Nyårsstoppet. Det blir inget. 1, 2, 3. Woho, han gjorde det. Du gjorde det. Vad jobbigt det var. Vad jobbigt vad jobbigt det var. Du ska alltid dränka mig. Jag ska bara dränka. Tog på snorren. Sluta nu. Nyårsmiddag. Allt Det är rått. var rått. Råbiff, carpaccio, rå äggula, rå rödlök, tomatsallad, Fetaost. fetaost. Men allting har varit rått. Men jäkligt gott. Ja. Och så lite gott rödtjut till det, va? Så vilken cool bild vi får här på Vänern där med palmerna som speglar sig. De är 4 stycken i den. Den är under 6 meter där. 4 personer och 2 hundar. Inte dåligt. Vi har lite kvar att läsa tallrikarna, men kanske inte siesta sen eller? En kopp kaffe och en god rom eller en god gin och tonic. Länsade tallrikar, mätta och belåtna. Jättegott. Imorgon blir det nog en liten hojpromenad. En hojåktur. En hojpromenad? Vad sa du nu? Jag sa fel. Ska vi åka en hojpromenad? Nej, du ska få lära dig att vara en litet kuttesmycke. Du ska vara en böna. Tack. Kuttesmycke är ju fram. Då har vi vaknat upp efter nyårsafton igår. Det smälldes en del här, men det var ganska lugnt ändå. Det var lite kyligt på kvällen. Men det var flera som stod nere på stranden här och skickade iväg lite härliga raketer. Nej, men det var en lugn nyårsafton. Idag ska vi dra iväg en liten sväng med skoten på lite upptäcktsfärd. Tänkte vi efter frukosten här. Som sagt, det är lite småkyligt så en god varm jacka och lite så. Men det är så skönt att ha landat. Komma ner i varv. Så nu blir det lite svamp och bacon. Ska steka lite ägg sen. Ja, så här blev Robbans lyxfrulle. Vilken lyx. Ja. Ja, det här är inte... Det går inte av för hacker.
Det är bra nu när vi ska ut och köra motorcykel idag. Ja, Så man är laddad. din lilla böna. Fan, jag är lite skraj för att sitta där bak. Ja, jag är skraj att du är med. Men nu ska vi äta en rejäl frukost och ni ska få hänga med lite när vi Ut och kör sen. är ute och kör. Nu håller ju vi på att packa ihop. Jag har lastat in allting i släpet. Liksom campet är nedtaget. Men tror du inte det blir en Robban dundertabb igen som vanligt? Skoten var ju framme. Jag testade den, körde runt lite, kände på den. Skulle bara flytta den. Glömde stänga av tändningen. Så batteriet blev ju urladdat. Det är ju inte stort i en MC eller skoter. Men Holtkitse, våran granne, en grym kille som bygger inredning till vans, har gjort det i många år. Gå in och kolla på hans Instagram-sida, Holtkiste 4x4. En grym kille. Han hjälpte mig, startade upp skoten igen. Men motorlampan lyste ju givetvis, för den hade ju fått lite felkoder. Men då kom jag på en egen grej. Jag kopplade av en pol på batteriet. Lät den vara av ett antal minuter och satte på den igen. Startade den och så försvann felkoden. Ja, det var inte dåligt utav mig. Jag blev riktigt impad. Men ja, alltid händer det någonting. Vi har ju faktiskt varit iväg och testat skoter nu på en riktig långtur. Ja, det gick. Och på bönpallen så satt ju den här bönan då, va? Hur kändes det, Jeanette? Ja, men det var fantastiskt roligt. Det var så coolt. Jag var faktiskt lite orolig innan. Varför det? Nej, men Varför? det var lite halvläskigt. Man är oskyddad på något sätt. Ja. Lite så. Men du känner tryggt och säkert. Först tränade vi lite på landsvägen bara. Det var inte ute i någon stor trafik. Nej. Sen körde vi in till Cartagena. Mitt i den stora staden Cartagena. Det är ingen liten stad. Körde runt där och det kändes bra. Nej, men det funkade. Det kändes jättebra. Mm. Ja, öppna ett bom. Jo. Öppna. Vi fick se en massa nya platser vi alla sett. Nej. Armé, marinkår och Det är, sånt. det är ju ett infanteri- och marinlogement eller regemente som ligger här i Cartagena. Och vi körde lite bakom här och det var väldigt mycket militärbostäder och slutna communities som vi aldrig hade sett här. Jättekul Ja. att se. Vi stannade och fikade på ett litet café längs med vägen och det var supermysigt. Så nu öppnade sig nya vyer. Ja. Jag måste säga att jag blev så taggad på detta så det kommer att bli helt fantastiskt. Ja, men friheten gjorde ju, alltså det här blev en uppgradering kan man väl säga. En rolig grej, lättare, en friare, komma iväg ut och spana, kolla. Men vi har haft jätteskönt här, vi har ju badat i pool och vi har Badat till hav. käkat gott. Du har doppat det, jag har bara doppat halva mig i havet. Ja, det var premiär. Jag gjorde det. Jag gjorde ett nyårsdopp i havet, i Medelhavet. Ja, det var inte jättevarmt, men det går inte att jämföra med att vinterbada i alla fall.
Nej, du var lite så här, nej. Nej. Ja, men du gjorde det till Jag slut. gjorde det. Jättebra. Ja. Och vi har ätit gott och vi har haft det mysigt. Lata sköna dagar här. Fått lite sol på näsan och bara haft det helt ljuvligt. Ja. Men vi tänker nu idag så är det lite molnigare. Lite, ni ser där Uppe på bergen här borta. Ja. Jag kan visa sen. Så. Lite molnigare så vi tänker att vi drar vidare. Ja, nu är det fricamping som gäller. Nu ska vi frikampa, det är söndag idag. Vi får ta oss någonstans och bara hitta ett ställe Och landa. och landa på igen och leta nya äventyr. Ja, det gör vi. Så nu kör vi. Är jag av eller? Ja, men ja. Då lämnar vi campingen då. Var det inga bilar som fritappade? Nej. Jag är rädd för regnet. Ja, verkligen. Man håller koll på regnandet. Ja, men då kör vi mot fricamping någonstans nu då. Ja. Nu har vi kommit fram till den platsen som vi tänkte friparkera och det ska se, här är massor av bilar. Ja, här ser ni. Det är mycket bilar uppe i bland buskar. Och... Ja, det är nog mer bilar här uppe än vad det är nere på stranden för det blåser nog ganska kanske mycket där lite nere. Mer gojigt. Men det som är så himla mysigt här är att alla hittar sin lilla trädgård runt omkring sig. En liten spot. Och här är vi nära Aguilas. Innan Aguilas. Havet framför oss här. Nu ska vi tänka till här, Jeanette Andersson. Ska vi parkera och ställa oss och gå ut och titta lite då? Kanske lättare. Vi kör upp där. Ja. Bara här. Ja. Ja, jag vet vad vänster är, Jeanette. Jag försökte bara visa på våra följare som är med. Ja. Är det en fyrhjuling han har med sig där eller? Nej, en riktig motorcykel. Jag vet inte, ska vi gå? Vi tar en promenad, Okej. tycker jag. Så kollar vi lite. Ja, yes. Nu gick vi in rakt in här i... Trädgårdarna. Här är det uppfällda solpaneler och... Mycket lösa hundar här med. Här står de ju... Här och jädra. Det är... stora bucklor. Och här kommer vi... Ska vi gena här då? Ja, jag vill gå den riktiga vägen så vi ser att vi kan köra och inte köra. Nej, här kommer vi inte ut, eller? Jo då, någonstans. Här är ju lugnt och bara man tar det försiktigt. Men de stora stenarna och det där. Vilka då? Där, det är ju nytt. Ja, men det är väl det. Det var väl några som hade köpt en bit här. Ja, där innanför ja. Men det är inga som står framme vid stranden idag. Nej. De stenarna har inte varit där. Det har ju han tysken kört dit. Ja, men det var väl bra. Men här, där har vi stått. Ja. Oj, titta här. Så här var ju inte stranden. Det har verkligen blåst upp här. Ja, här har... Är det vågor eller? Nej, det är vattnet här uppifrån som har tagit med sig det här. Oj. Jag har ju forsat uppifrån här, rätt ut här. Tror du det? Ja.
Fast jag får för mig att det är vågor som har smält här. Det är när de varnar. Det ser ut som det kommer från havet. Det är konstigt, så fort inte solen är framme, då blir det inte samma känsla. Då. Nej, det är inte samma känsla. Stranden är inte alls som den var innan. Nej. Ja, det är skillnad när solen inte är framme. Här har de boat in till i alla fall. Ja, vi går väl uppåt. Kolla lite till. Nej, vad kände vi, Robban? Nej, men vi drar vidare. Ja, Vi kanske kommer tillbaka hit en annan dag, men just nu... vi är lite nyfikna på hur det ser ut på andra platser vi vet. Ja. Här var inte den, vi hittade inte den rätta spotten i alla fall. Nej, men Och det är nu fan. drar vi igen. Det var inte lika vågigt. Ska vi bara köra in här då? Ja. Här framför bara så. Jag ställer oss bredvid den. Så det är så mycket trafik här, ja absolut. Så vi kan köra ett litet varv och bara kolla lite. Eller här bara, längs med här då bara. Också lite mer grus. Ja. Vilken häftig. Här är ju kul att gå och titta. Kolla den. Här har vi en orange. Jävla tvättmaskin och allting hade de där i. Det svor det också. Inte bra. Släp som vårt, exakt som vårt va? Ja, Lite större. Lite större. Men han Större. hade ju också en... Solpaneler på. Ja, han hade en Bluetooth. Här bakom den busken har vi ju en fin plats till oss. Bluetooth backkamera. Här har vi också släp. Hästtransport kallas det. Ja, det var det fast med. Men här kan man ju stå och så om man vill. Ja, kan vi göra. Om inte folk kör där. Nej, men inte om vi ställer oss. Jag tror att folk kör där. Ja, Bakom absolut. Men En Frankia. här kan man ju också ställa oss. Det här är ju jättekul att gå och titta här faktiskt. Ja, nu ska vi nog... Här har vi en Morelo. En framme. Ja, nu ska du nog vända. Ja. Nu kommer du in i en dead zone här. Ja, det är ingen fara. Då kan man köra dit om man Ja, vill. ja. Det här var faktiskt lite fräschare än det andra stället måste jag säga nu. Tyckte jag på något sätt. Lite mer. Ja, men folk har inte boat in sig så de bara står här. Inte lika mycket, nej. Här har vi släp och en lite större motorcykel. En norrman med en karma. Och vid det Dexter. Men... Nej, men antingen tar vi framför den då. Eller där som du sa, parallellt med. Men jag tänkte på den längden där. jag förstår det. Åt detta hållet som vi utgår mot. Ja. Där tror jag blir Det är jättebra. det. En Frankie med en riktig sån. Ja, jag såg den. För där tror jag inte, det är ju ingen genomfart där Det riktigt. är klart att det är. De kan ju köra Det är här. självklart att det är en genomfart. Jeanette. Men här är väl genomfarten? Nej. Det Den är- bestämmer ju vi, hur vi ställer oss. Om vi står så. Eller så ställer vi oss i mitten här bara. Och då är det ju en massa bilar som kör förbi oss hela tiden.
med i ditt synsätt. Nej. Här kan vi inte ställa oss, för då tar vi ju upp... Han vinkar till dig där. Ja. Ja. Holländaren tycker att vi ska ställa oss där. Ja, men då kanske vi ska göra det då. För att han ska få le, eller? Ja, exakt. Han gillar nog att vi skulle stå där. Ja, han gillar det. Han följer oss. Ja. Den var ju pressig då. Ja, men den blir jättebra. Vill du? Vi kör in här. Ja, men det blir bra. Utgång mitt mot vägen tyckte han att vi skulle Ja, det vara. tyckte han att vi skulle ha, ja. Det blir jättebra för en natt. Blir det för mycket oväder och men röst jag tror så att sticker vi bara. det står bra här. Kolla Ser du- holländaren där. Han har Ser du det att han har last... han har, tvättmaskin? En riktig tvättmaskin. En stor jäkla. och så har han ju last... Skämtar du eller? Vad menar du? De där vita? Nej. Han kan fälla ner hela Ja, bakställen. han har sån. en sån, ja. Ja, jag får gå ut och titta. Han kan hur det- öppna upp och få en balkong där, Jag får menar du? titta hur det ser ut här. Jag litar inte på Holländaren, för Holländaren ville ha lä. Han vill ha en kompis så inte han syntes så bra. Ja. Jag ser om vi Det är en restaurang där uppe, va? Ja, det är nog. Det tror jag vi ska ha som en utmaning att gå upp där. Man Man behöver behöver gå när jag har en skoter med mig, eller? Ja, men vi har belöning när man måste belönas när man kommer promenera.